Farsta församlings miljöarbete. Farsta församling består av tre kyrkor. Farsta strandkyrkan, Stora Sköndals kyrka, Söderledskyrkan. Vad har vi uppnått under perioden 2018-2019? Svenska kyrkans miljödiplomeringssystem är uppbyggt kring 7 olika verksamhetsområden inom vilka man ska se till att det blir en ständig förbättring av hållbarhet i dess olika dimensioner: ekologisk, ekonomisk, social och andlig. Kyrkans liv och verksamhet. Vi låter tanken på hållbarhet genomsyra gudstjänster och verksamheter för olika åldrar. Vi utbildar oss i hållbarhetens olika aspekter. Vi försöker bidra till att människor kan utvecklas i hållbar riktning. Vi samarbetar med olika aktörer i stadsdelen. Vi har återkommande utbildningar för anställda, kyrkoråd, församlingsmedlemmar med fler. Inspirationsdagen februari 2019 för förtroendevalda och anställda handlade bland annat om Agenda 2030, de globala målen. Halvdag för anställda och förtroendevalda med inspiration kring hållbarhetsutveckling med Annika Gottberg från Svenska kyrkans nationella nivå och Pella Thiel från omställningsrörelsen Naturens rättigheter. De globala målen jobbade vi med i samband med Konfa 19-20. Ungdomar och gudstjänstdeltagare fick dela med sig av sina förslag. Boken Ett hållbart liv finns att läsa i varje distrikt. Alla arbetslag har sett filmen i morgon. Vid Hökarängens hållbarhetsfestival september 2018 fanns församlingen med en presentation av vårt arbete och tänkvärda frågeställningar. Hinkarna skulle symbolisera hur mycket vatten vi använder per dygn och vad det väger. Sommaren 2019 genomfördes en verksamhet i Farsta strand där man plockade och pressade växter och sammanställde i ett herbarium. Förvaltning och ekonomi. Vi investerar inom områden som stärker människa och miljö, men inte i fossilindustri, vapen, tobak, porr. Vi har påbörjat ett arbete för att få fram ett grönt bokslut. Klimatkompenserar för resor, fjärrvärme och el. Farsta församling klimatkompenserar och har valt att dra ner på resor, bland annat konfirmationsresor, kursresor och personalresor. Vi har dragit ner på flygresor i församlingens regi. Kyrkans byggnader. Vi byter allt eftersom till LED-lampor och sätter in rörelsedetektorer där det är lämpligt. Vi tätar och isolerar där det behövs och är möjligt. Vi använder förnybar el. Stora Sköndals kyrka har bytt flertalet lampor till LED-lampor i kyrka och samlingssalar, även utomhus. Söderledskyrkan har gjort en grundlig renovering och både förstärkt belysning och bytt ut LED. Farsta strandkyrkan har inskaffat energisnål tvättmaskin och torktumlare, rörelsedetektorer i kopieringsrum och toaletter. Markanläggningar. Vi odlar kryddor, bär, potatis och blommor vid kolonilotten och har fokus på insekts- och fjärilsvänliga växter. Insektshotell är uppsatta. Kolonilotten Eden arbetar personal från Kornet och församlingsmedlemmar, där det under sommaren ger fin växtlighet.
jättefina. En hel hink. Bikupor finns i området. Insektshotell med glada färger där bierna kan hålla till har satts upp i Sköndal. Tomatplantor har fått växt till sig inne i Rosengården. En fri äng utanför Söderledskyrkan. Lavendel med blommor och fjärilar. Inköp av varor och tjänster. Den mat vi serverar är huvudsakligen ekologisk, svensk och närodlat. Och vi ökar andelen vegetariska måltider. Vi har fokus på olika hållbarhetsmärkningar. Försöker att inte köpa någonting i onödan och se till att lämna vidare. Köpa begagnat om möjligt. Färdträkaffe och ekologisk frukt inhandlas till verksamheter och personal. Miljögodkända gardiner i flera rum och nya möbler. Inköp av blommor som är odlade med miljösynpunkt. I utskrifter har man mer koll vad man skriver ut med blipp för att identifiera sig. Transporter och kommunikation. Vi minskar vårt flygande. Vi försöker minska vårt bilåkande. Och vi har 2 tjänstecyklar för kortare resor och en ellastcykel. Ellastcykeln har bland annat cyklats till Fagersjö på Fagersjödagen, tjänstecykeln till närliggande kyrkor och kyrkogårdar, accesskort på varje arbetsplats. Konfirmationsresor och annat kan ske med tåg eller buss. Kemikalier och avfall. Vi källsorterar och undviker farliga kemikalier. I princip används endast miljömärkta produkter. Sköndal har en miljöstation ute vid parkeringen. Söderled har börjat sortera matavfall. Forsa Strand och Sköndal har hanterat detta sedan länge tillbaka. Källsortering finns sedan länge, men vi försöker exponera den ytterligare för externa användare. En film sammansatt av Erika Hemström med bilder av anställda och drönarbilder av Elias Berglund.